.se Direkt är .se's egen interna registrar eller återförsäljare. Och vi hjälper kunder att registrera .se-domäner. Vi vill gärna att kunderna ska ha en egen, unik och personlig .se-adress på internet. Men finns det inte en massa återförsäljare av .se-domäner i Sverige? Så varför ska .se ha en egen intern registrar? När vi tog fram den nya affärsmodellen 2009 så gjorde vi bland annat undersökningar hur kunderna såg på det här med att antingen stanna kvar och ha sin domän som de alltid haft hos .se eller ligga då ute hos någon återförsäljare. Och det fanns väldigt många kunder som ville vara kvar hos .se. Och då valde vi en modell med att ha att möta kunderna där ute, att ha både många registrarer som man kan välja på mellan, eller att man då kommer till .se direkt. Det ska ju också vara ett komplement att se det som att kunden får välja. Det är väldigt viktigt för oss. Kunderna som väljer oss är de som är väldigt självständiga och kan själva administrera sina domäner i domänhanteraren och välja en leverantör. Och det som blir positivt för våra kunder är att man har en bra översikt av sina domäner i domänhanteraren och man kan välja och byta leverantör när man vill.